Hey, allihop! Jag heter Angela Hiberu och jag ska visa er hur jag har sett min klänning. Här vi klipper fyra gånger. Jag har använt olika färger här. Jag tror att ni kan se. Lovan står här. Jag har använt vitt och brunt. Jag ska börja med nederdel och överdel. Vi lägger överdelen rätta mot rätta på nedre del. Jag ska se från här till här. Och gör en klippning här. Så, jag har gjort en klippning här, här och här, här i hörnet. Så, jag ska lägga framsticket rätta mot rätta på backsticket och sy ihop axeln här. Jag ska sy ihop här. Så jag har nollat armar. Jag ska se ihop. Så jag har nollat här. Jag ska se här. Framsticket. Rätta mot rätta på. Backsticket. Så, nu ska jag fixa luffen. Jag ska se från här till här. Göra på samma sätt. Här. Nu ska jag göra så här. Jag ska se ihop. Rätta mot rätta. Här. Jag ska nolla här. Här. Jag ska se. Ovan på den här. Nu jag ska se huvudlocka här i runt. Här. Så. Jag har huvudlockat här i runt. Och nu jag ska göra så här. Lägger vänster sida mot här. Och nolla här. Nu så här. Hitta biten här. Klippningar, bara för att markera mitten. Jag ska nolla här. Den här måste stå i mitten. Den. Så här. Nolla här. Det är inte svårt att göra det. Nolla här.
Jag ska och väl åka runt. Här. Jaha, fixat. Luvan. Nu, jag ska bara fixa här. Ärmar. Okej, glömt. Nu är klänningen klar. Jag hoppas att ni tycker om det. Vi ses snart. Hej då!